God morgon allihopa! Idag är det dags för ännu en stallvlogg. Jag och Siri hälsar god morgon. Jag ska alldeles strax gå ut och släppa ut hästarna. Jag vaknade faktiskt till och med innan klockan ringde idag. Skönt, skönt. Och en rolig grej jag upptäckte nu när jag vaknade och satte på datorn att vi redan hade 1200 visningar på 40 minuter på den videon som vi släppte nu idag när vi filmar den här videon. Så jag har bestämt mig för att vi ska börja lägga upp videos klockan 6:30 varje morgon. Då tänker jag att ni är fler kanske som hinner kolla på våra filmer innan jobbet och skolan. Så jag tror att det passar alla mycket bättre. Så kom ihåg nu 6:30 varje måndag, onsdag och lördag på S-kanalen och 6:30 varje fredag på vår vardagskanal som vi har länkat i bion. Vill du ha mat? Men du ska också få mat, gumman. Det ska du. Så snabb är du också. Nu har min kära lilla katt fått sin mjukmat så hon är nöjd. Och kolla så tjusigt det är ute nu. Det här är alltså utsikten från mitt köksfönster. Visst är det drömmen. Jag önskar att alla kunde ha så här fin utsikt. Där borta står Tage och äter. Han ser hans lilla rumpa. Och nu ska jag släppa ut stallhästarna. Jag måste bara visa från utsidan också. Hur idylliskt det är. Det är otroligt kallt för att vara slutet på mars, men väldigt fint. Och nu har jag fixat i ordning sjukhagen åt en häst som står i stallet med mat och vatten och sådär. Så jag ska släppa ut honom först och sen de andra grabbarna i stallet. Nu är fokus ut. Varsågod, du får gå. Har inte du bråttom ut idag som vanligt? Goda. Goda hjärtat. Han brukar normalt ha väldigt bråttom ut, men tydligen inte idag. Och nu har min kära lilla syster kommit. Mm, det har jag gjort. Och nu så ska vi dra ut till stallet. Jag ska rida fokus och vi ska träna lite dressyr. Men vad ska vi göra mer idag då, Anna? Jag ska rida Tage. Och sen ikväll så har du hoppträning, MC. Det har jag. Nu ska vi hämta lille Tokus. Han är så duktig. Vill alltid komma in. Det kommer i stallet lille stjärna. Mm. Och Anna, du har ju ett lite tråkigt besked att dela med dig av. Ja, alltså ni vet ju det här med mina höfter. Jag har pratat om det i diverse videos nu det senaste. Och istället för att bara kunna göra en enkel operation och fräsa bort lite skelett som läkaren först sa till mig, så var jag magnetröntgade mig och efter det fick jag beskedet att jag har artros i höftleden. I bara den här sidan enligt läkaren, men jag har ju ont i vänster också, så det är ju typ, alltså det är lindrig artros här, men det är ju fortfarande artros. Jag har fortfarande ont, de kan inte göra någonting åt det i dagsläget enligt läkarna. Mm. Så att de typ bara, ja, du får gå till sjukgymnast. Och så skrev de liksom inte mer. Jag fick ett brev hemskickat. Jag har inte fått någon som helst här vid frågor in det här numret, utan det kändes som att jag bara blev så där bortskuffad. Så nu är inte du vårt problem längre. Mm. Alltså jag blev så jävla besviken rent ut sagt, för att den här läkaren, han var så bra först och liksom tog mig på allvar och ja, men sa ju det här om den här operationen som de skulle göra. Och att det var så himla enkelt att jag skulle typ knappt behöva gå på kryckor för att ja, det var en så himla enkel operation. Men sen så helt plötsligt så går det inte att göra någonting åt det, utan jag får bara leva med den här artrosen som 25-åring. Nästan livet, men vi kan säga att artros, det är ju en, kan man säga, förslitningsskada. Mm. Och det uppkommer oftast på alltså gamla människor, kanske ja, som är 70 plus. Och det är extremt ovanligt att någon som är under 45 får det. Ja, de tror att det kan ha uppkommit på grund av alltså ett trauma. Men säg om man har typ ramlat av skadat sig till exempel. Men jag har ju aldrig åkt in till sjukhus när jag ramlat av, för jag har aldrig haft liksom skitont. Mm. Men det är klart att kanske man knixar till lite och så, man är ju alltid lite mögbultad efter en avramning. Mm. Då kan det ju ha hänt någonting liksom. Mm. Men det känns bara så otroligt tråkigt att jag är liksom 25 år, men ibland så känner jag ju mig som en 80-åring alltså. Mm. På riktigt. Ganska ofta faktiskt. Ja. Och jag har ju samma problem och jag har fått läkartid den 9 april. Mm. Så jag kommer få göra samma process som alla, och så får vi se om jag också får samma besked, vilket jag antagligen kommer få då. Och det vore ju lite, alltså vi, grejen att artros det kan vara ärftligt också, men vi har ju ingen i vår släkt som har det. Nej, det har vi inte. Så det är lite märkligt. Men jag ska faktiskt ta, jag tror att jag ska låta Emma, alltså se vad Emma får för besked. Mm. Men jag kommer nog försöka söka mig till någon mer läkare, för att jag känner att
det kanske finns någon där ute som kan göra någonting för mig i alla fall. Så det är irriterande att man behöver gå och ha ont i höfterna hela tiden, för det påverkar ju ridningen mycket. Vi kan ju inte sitta rätt, vi får ju alltid ont när vi rider. Alltså när jag och Anna har ridit och hoppar av hästarna, vi går alltså och haltar fram för att det gör så ont i våra höfter. Grejen att vi, det vi kan göra, det är ju att vi kan träna upp våra höfter, så vi ska verkligen försöka och stärka upp dem. Och sen så får man väl helt enkelt känna efter lite, varför har jag sin ont nu? Beror det på att jag har ätit någon viss grej? Eller, alltså man får så här testa sig fram lite vad som funkar bäst med våra kroppar. Exakt. Och medan Anna grejer med fokus, så ska jag mocka i hans box. Och vi behöver inte mocka varken lösdriften eller hagen idag. Väldigt, väldigt skönt. Men det har han gjort här, man kanske inte ser så tydligt på filmen. Nu syns man har stått och liksom grävt upp ett stort hål i boxen. Som ni vet så har vi haft lite problem med uppsittningarna på fokus, att han gärna vill gå iväg. Och det beror, det är lite från dag till dag. Ofta står han ganska så still, han kan vilja ta något steg framåt. Men vi tänkte visa nu hur det går idag helt enkelt. Ja, och ofta vill han hålla på och vifta med huvudet och titta åt sidan. Och, men det ska han ju heller inte göra liksom. Nej. Utan han ska bara stå där. Precis. Inte titta dit. Inte titta dit. Så ibland kan det ta en stund innan man sätter i foten stigen. Ja. Så ni ser, han vill ta ett steg framåt, men han stannar ändå när du ber honom att stanna. Bra! Och han gör liksom ingen stor grej av det. Nej, och nu trycker jag fram honom. Så att det är Anna som bestämmer hela tiden när fokus ska sitta. Bra. Om man ska jämföra lite med uppsittningar, så kan jag ju säga att för... Ja, men när vi hade fått honom kanske någon månad efter det och vi skulle rida ut, så skulle jag rida. Då satt jag upp och sen så bara han ville iväg. Han stod nästan och typ galopperade på stället, för att han blev så sur på mig för att han inte fick gå framåt. För jag bad ju honom att han skulle stå still. Så det här är ju jättestor förbättring jämfört med det. Men det kan ju såklart bli lite bättre också, som ni ser. Don't care what you came from, only what you gonna do tonight. This is what we came for. Då har vi bytt häst här helt plötsligt, Anna. Jajamän, lilla, nej men vad gör du? Lilla smutsfia har kommit in. Ja, han rullade sig, vad var det exakt innan du skulle ta in honom? Ja men alltså, jag kom och gick så här och så jag var tag. Och då började jag gå bortåt, jag var åh nej, eller sån där dag. Men då gick han och letade så här i marken och sen så började han rulla sig. Jag bara, men seriöst, jag ska ju precis ta in dig. Och så jämför du dig. Du är som du är. Ja. Men hur var det med fokus idag, Anna? Lite upp och ner får jag säga. Vi tränade på att rida längst ner i paddocken, för han kan bli lite spänd, lite avstängd nästan. Mm. Det är ju så han funkar. Men alltså, annars så var han väldigt fin. Men han krullar ihop sig ganska mycket för tillfället. Ja, men det gör han ju för att han blir spänd. Ja, så att jag tror att det är säkert en sån liten period nu där han behöver liksom komma ur det där, och då försöker jag bara att lyfta upp, lätta framåt, driva på. Och under tiden som Anna gör i ordning taget så tänkte jag packa till kvällens hoppträning. Och just nu är jag inte speciellt sugen på att träna, jag vet inte, jag känner mig inte på bra humör idag. Det är så jävla kallt ute och jag är en riktig vädermänniska, så jag blir bitter så fort det är kallt och blåsigt ute, så är jag trött. Men om jag får komma in sen och ta mig en liten powernap eller något, så kanske jag blir taggad igen, för jag hoppas på. Och någon som verkligen har börjat fälla, det är lille Tagis. Jajamän. Vilket kanske inte skönt, för han har ju också mest päls. Ja, inte här då såklart, men ni ser här har han ganska mycket päls. Det sprakar på stenen. Är det sprak det här? Ja. Du Ann-Sig, jag har ju fått en del frågor om huruvida vi ska sälja Tagovoppen eller inte. Ja, för nu kommer det bli så att vi kommer stå med fyra hästar. Och då kan man ju tänka sig att man kanske ska sälja av några stycken. Nej, nej. Det kommer inte att hända. Nej, nej. Alltså grejen är som så här. Dels är ju Tag och Boppen, de är 18 och 21 år gamla i år. Vilket är väldigt gammalt. Och man får liksom inga pengar för dem. Och det låter ju väldigt hemskt, men det får man inte. Så därför är det ju egentligen ingen större idé att sälja dem. Nej. De kostar inte jättemycket att ha liksom. För de, jag menar, de äter hö och de äter lite kaffefoder. Ja. Så det är inte så att de står och kostar multum för oss varje månad. Nej. Så vi går back på det. Och de är ju bästisar med varandra och de trivs ju allra bäst här på gården. Så ni ska få vara kvar här,
för all framtid, killar. Ja, det är förhoppningen. Och känner vi att det här kommer bli för mycket, då kommer vi istället att ta in typ en medryttare eller ja. Så får pappa och Samuel helt enkelt rida lite mer. Det löser sig. Men våra älsklingar ska i alla fall inte säljas. Nej, vet det. Jag tänkte att jag och Tage skulle visa er en övning som vi brukar göra. Och den här kanske jag främst gör när, alltså när det är lite hårt i marken så man typ bara kan skrittjobb och sådär. För att då brukar jag lägga lite extra krut på den här övningen. Och det är som så att man rider ja, men ett par meter in från fyrkanten så att man inte har några väggar att luta sig mot. Och så rider man helt enkelt på en fyrkant och försöker att göra den så kantig som möjligt. Antingen genom att man flyttar framdelen eller bakdelen. Så där, nu kommer Anna och Tage på rakt spår. Ska jag vända in på det här hörnet. Hon ser till att korta skritten innan. Och här ser ni att hon bara flyttar framdelen i hörnet. Så att den vänder runt bakdelen nästan, kan man säga. Ser vi här också. Kortar hon. Och bak, eller framdelen flyttas. Så det blir nästan lite som en kvarts bakdelsvändning, kan man säga. Fast en lite enklare sådan. För i en bakdelsvändning då flyttar ju hästarna framdelen runt bakdelen. Medan bakdelen står stilla. Så stilla som möjligt. Och tvärtom i en framdelsvändning. Då står framdelen så stilla som möjligt. Och så ska bakdelen trampa runt den. Och nu så ska Anna köra tvärtom. Så att det är bakdelen som hon ska flytta. Och ser ni här, framdelen står mer still. Medan bakbenen går utåt. Och där fick jag inte riktigt med mig bogen. Så det ska jag försöka göra bättre här nu. Ja. Där fick Anna med sig bogen bättre. Väldigt bra övning för att kontrollera så att du har koll på både bogen och bakbenen. Och ifall du inte har så bra koll eller kanske kan flytta fram och bak till så här lätt som Anna kan göra på taget, så är det faktiskt bara att träna på att rida rakt fram och sen i hörnet att hästen ska svänga så skarpt som möjligt, om man ska säga att den ska lyda dig så bra som möjligt. Man behöver inte göra den här övningen så komplicerat, utan det är så att man ska ha koll på både inner- och ytterhjälperna helt enkelt. Då har vi bytt varv och nu ska Anna visa två vändningar, två olika sorters vändningar. Här börjar hon flytta bakdelen i hörnet, alltså framdelen står mer still. Och nu nästa så ska hon flytta framdelen istället så att ni kanske kan se lite skillnad. Och då ska ju bakdelen stå mer still medan framdelen trampar runt den. Hoppas att ni såg skillnaden där på själva rörelsen. Nu har Popsi kommit in. Jajamän, här bytt vi hästar hippt som happ. Jajamän. Nej, men han har ju gick det för dig idag med Tagis då, tycker du? Jo, men det gick jättebra med honom. Alltså han känns väldigt fin just nu. Och ja, men han gör allt som han ska och är så himla ambitiös. Så det är så himla kul att rida honom just nu. Han är verkligen i sin livsform typ. Ja, i 18 års ålder. Så du på tävlar då? Det är kanske många som undrar. Ja, alltså... lite kanske, men jag vet ju att sitta ner på i traven. Ja. Jag satt lite ner när jag red ut häromdagen. Mm. Och jag kände bara, hur har jag kunnat sitta ner till ett program på den här? Ja. Men det är klart att om jag bara lägger manken till så ska alla det gå. Ja, exakt. Men vi får se lite, jag får klura lite på det. Ja. Är du laddad för att träna idag, Emma? Ja, men nu börjar jag bli mer laddad. Jag var så in i helgstort, fast trött förut, så jag har typ bara legat och... chillat hela eftermiddagen, men nu känner jag mig lite mer utvirad och igång, även om jag är lite seg idag. Har sån otrolig träningsvärk i hela kroppen, både baksida lår och här. Ja, vad heter det? Flies? Ja, lats, jag vet knappt själv vart det är. Men här vid sidan så jag får se hur rövlig jag kommer vara idag, så att säga. Ja. Nej, men Emma, tar du på dig dina stövlar idag? Tänka sig att det kommer jag faktiskt ihåg. Bra jobbat, gumman. Tack så mycket. Och då är det dags för mig att snacka lite om träningen med Boppen för Sten som vi har kommit iväg på nu, som ni ser. Som vanligt värmer vi upp med lite bomarbete. Och den här träningen så var det mycket mer fokus på gymnastik och lydnad än på banhoppning.
vilket jag tyckte var väldigt kul, för det har blivit en del banhoppning nu det senaste som jag har haft tävlingar och sådär. Så det var kul att göra något annat och även väldigt, väldigt roliga övningar och längre banor till slutet också, så man var tvungen att verkligen fokusera och koncentrera sig hela banan, rida bra, få ihop den där långa kroppen som boppen har, vilket inte alltid är så lätt. Nu har vi börjat med att hoppa fram på lite små hinder som ni ser. Det är ett galoppsprång mellan de där små hindren. Och så hade vi 6 galoppsprång först och nu så kortar vi ihop till 7 galoppsprång. Inte så svårt på boppen som ändå är så pass lydig, så jag kan ju typ stå upp i lättsitt och bara ta lite halvhalter och att han ändå kommer ihop sig fint där. Nu vänster varv så satte jag mig faktiskt ner i sadeln för att han har lite svårare för att hålla ihop kroppen i vänster varv. Så då satte jag mig ner för att verkligen kunna inverka lite mer på honom och få ihop honom ännu lite mer. Men han kändes väldigt fin i den övningen i alla fall och fin över lag idag. Vi hade en liten dipp i mitten på passet där han blev lite lång och jag kände att jag tappade kontrollen lite grann. Kanske tappade lite ridning också, men överlag så är jag väldigt nöjd med den här träningen för att han kändes framför skänken och jag red effektivt, vilket jag inte alltid gör. Och nu så hoppar vi fram 2 bommar till 1 räcke och ni ser här att boppen börjar få mer koll på sina byten också. Han byter rent och enkelt även om jag står upp i lätt sits, vilket han inte har gjort nu under vintern, utan för att han ska byta rent så har jag varit tvungen att verkligen sitta ner och jobba hela tiden. Så det har varit svårt att byta på hoppbanan när man ändå vill kunna stå upp i en lätt sits och bara rulla på lite. Så det känns skönt att de börjar komma igång nu. Där hoppar vi en bruten linje med 7 språng emellan. Det blev lite trångt så jag var verkligen tvungen att få ihop honom ordentligt. Nu kommer vi på en linje här också, även här med 7 språng. Viktigt är att man tar ut bågen ordentligt och får tillbaka galoppen i tid, vilket jag fick, för annars blir det också väldigt trångt där på 7 språng. Nu kommer vi på samma sak här i andra varvet. Tycker jag kommer fint in där, får tillbaka honom bra på 7 språng och bara kan flyta på. Så ja, men det kändes ganska enkelt för det mesta med boppen den här träningen. Det var, ni kommer att se, där gick han av lite stort och då blir det lite trängre för mig här på 7 språng eftersom jag måste få tillbaka galoppen bättre. Och nu så ska vi komma på långsidan där det är 3 stycken hinder med 16 meter emellan, vilket innebär att det är 1 meter för kort för 4 språng på storhäst egentligen, så det blir trångt. Nu när det är så pass små hinder, ingen fara. Men sen när vi höjde så blev det desto svårare kan jag säga, och det kommer ni se i filmen också. Nu så ska vi hoppa en lite längre bana. Jag kommer bra här på första hindret, men nu så ska ni se vad som händer. Han stack åt sidan och jag blev jätteförvånad för han stannar ju aldrig. Men jag tror att det berodde på att jag blev kvar lite för mycket inne i handen så att halsen blev lite förböjd. Så han uppfattade nog inte riktigt att han skulle hoppa, så han blev väldigt förvånad. Nu kommer jag igen. Kommer bra där, får honom mycket rakare här. Ni ser att halsen är mycket rakare och då var det inga problem. Så det är ju ett bra, alltså en bra tankeställare att även om du har en snäll häst som inte stannar, så är det ju bra att man rider ordentligt hela tiden, för annars kanske det kommer ett stopp på grund av ett kontaktfel helt enkelt. Bra där på 6 språng emellan. Nu så ska vi komma på räcket som är på långsidan, vilket jag tycker att jag rider ganska bra till också. Kanske att han blir lite lång där och blir lite lång efteråt också. Men åter här får jag tillbaka galoppen. Ett rent byte. Kommer nu igen på de här små hindren och ska rida en båge. Där blir han lite lång, minns jag att jag tyckte att han var. Men jag får ändå tillbaka honom bra. Kommer vi igen på samma båge fast åt andra hållet. Där har jag honom lite mer ihop till de hindren, även om han snubblar till där. Lite klumpig med lilla bobs. Så höll jag fokuset och lyckades få till en bra anridning till räcket efter. Och det är viktigt att man verkligen håller fokus även om det är något oväntat som sker. Nu kommer vi här på 4 språng och det här var det svåraste på hela träningen nu när vi hade höjt. Det blev jättetrångt för boppen på 16 meter 4 språng. För han är ju så himla stor som ni vet. Det är svårt att få ihop den långa galoppen, så därför ville Sten att vi skulle ta det en gång till. Så har han längt lite grann bara till oxen. Han rider bra där på räcket. Blir inte så plockig som jag kan bli när det är fristående hinder. Här så skulle jag fått ihop galoppen lite mer egentligen. För han blir lite lång nu till första hindret. Och då blir det ju även
trängre till de andra. Och därför så är han i och knackar lite, plus att jag är kvar för mycket i handen för att jag vill hjälpa honom att komma tillbaka sig. Så då sa Stena, ta det en gång till, få ihop galoppen mer. Och så lät jag helt enkelt boppen sköta resten. Jag höll inte så mycket, utan här fick han komma riktigt nära på oxen. Och fine, han kommer nära, men han hoppar ju upp sig så mycket bättre. Så en bra träning, duktig bops och ganska duktig ryttare också. Så där hörni, det var allt för dagens video. Nu ska vi snart gå hem och lägga oss, Anna. Gå hem, alltså gå in 5 meter. Ja, för din del. Precis, lite längre för din del. Ja, ja. Men glöm inte bort att prenumerera på vår kanal, vilket ni gör här. Och om ni har missat det här klippet så får ni gärna spana in det. Ha det så bra, så ses vi i nästa video. Det gör vi. Hej då.